i bilen innan start. Hur känns det, Robert? Det känns bra. Jag är motiverad och taggad. Kanske lite för taggad. Vad tror du? Vi har pratat om att du inte ska övertagga. Det är då det går åt helvete. Har du någon strategi för att tagga ner lite? Kanske tagga lite mer då, så att man går över gränsen liksom. Nej, det är en dålig idé. Ja, idag ska vi köra på strategi. Fyra, tre, två, ett, kör! Rakt fram här, lite vänster. Lite höger här. Högsväng. Vänster här. Lite höger och sen upp vänster. Vänster här. Till höger och sen upp vänster. Till höger. Så har du en höger här. Rådhåll höger med hinder inne. Jävligt uppför. Svänger ner till vänster. Vänster. Mellan här. Men jag håller inte lika brett här nu då. Höger. Hålla in här. Du vänster här. Vänster. Höger där framme. Kommer vänster här. Då är det höger med hinder inner. Vänster här. Höger. Vänster. Då är det utfattning höger här. Vänster. Över en bro här, en smalt. Jävlar. Bra, har du svängen här efter höger? Bra. Bra, kom igen. Ja. Vänster här. Nej, det kunde du inte gjort. Fan vad bra. Vad kul. Ja. Fast det höll den då. Ja. Jävla vad stenigt det var. Ja, det var väldigt, vad det var förrättigt. Åh, oh, tack. Bra kör. Var det? Fan vad gött. Slå en Mellis med några tiondelar. Fan vad gött. Snabba sittis ihop. Kul. Yay! We'll be right back.
säger till för någonting? Leif, servicechef. Han har bra hagel, så att den är mycket bra.